Sådär. Återigen god morgon till dig och välkommen till dagens morgonyoga med Adam. Vi fortsätter med solpasset några dagar till. Nu är det dag 27, så det är 3 dagar till på solpasset innan vi sen kommer att avsluta de 10 sista dagarna med ett nytt yogapass. Så, vi utnyttjar som vanligt lite av den här morgonstunden med att landa. Sittandes på madrassen med ryggen rak, nacken sträckt, avslappnade axlar, ögon slutna, händerna vilar på knäna, långa, djupa, jämna andetag som hjälper dig att slappna av, hjälper dig att skicka signalen till hjärnan. När vi andas långsamt och djupt och jämnt så är det liksom som att stänga av den här på-knappen till av. Hela ditt system går ner i varv. Och det är andningen som är din nyckel för att kunna dämpa och till slut även kanske helt stilla dina tankar och dina reaktioner till det som är runt omkring. Så vi tar kontakt med de här djupa andetagen. Känner att du är avslappnad i bålen så att magen kan falla framåt när du andas in. Du känner en tydlig rörelse i magen. När du andas ut så sjunker magen tillbaks in i din kropp igen. Andningen liksom går förbi bröstkorgen. Den behöver inte vara aktiv. Det är magen som i det här skedet är mer aktiv. Ju mer du tränar, ju mer du utvecklar din andningsteknik, desto mer kan du utnyttja din andningskapacitet. Men det vi gör nu, som är en mycket, mycket bra början att få magen att förflytta sig ner till magen, är en mycket god början. Det finns mer sen för dig som vill utveckla din andning att hitta ännu mer. Det sägs att en vältränad yogi kan komma ner till 1 andetag per minut. Det låter ju nästan omöjligt. Men att komma ner kanske till 8-4 andetag per minut kan de allra flesta klara av. Och från detta varande i våran andning för vi så ihop handflatorna. Dags att kliva in i passet med handflatorna mot varandra. Tummarna in mot bröstbenet. Känner att ryggen är rak, nacken är sträckt, avslappnade axlar. Fokus i 3:e ögat. Par gemensamma andetag när vi tonar in, vi andas in. Andas ut. Andas in. Och ut. Jag andas in för att kliva in i morgonens yogapass. Om.
Fångar andetaget, håller andan. Andas ut. Låter höger hand segla ner på höger knä. Tumme till pekfinger. Ha kvar ditt fokus. Lyft upp vänster hand för vänster näsborr. Andas enbart genom höger. Jag kvar de här djupa, jämna andetagen som vi startade upp denna morgon med. Tänk er satt när vi andas in, namn när vi andas ut. Magen faller fram på inandning, sjunker tillbaks, ingen i kropp och utandning. Så här på den 17:e dagen har vi nu liksom vant våran kropp. Mer och mer vill att sitta i de här ställningarna som vi kanske normalt sett inte gör. Det som för ett par veckor sedan kändes tungt i armen kanske bara att sitta så här. Kanske nu. Att ett sätt för din kropp att bibehålla positionen och ändå vara avspänd. Liksom optimerat hur vi håller ställningen. Stängt av både muskler och tankar som inte behövs just nu för att upprätthålla positionen. Att något slags flöde av lätthet. Om att bara tillåta det som är att vara. Och som vi säger inom yogan, keep up and you will be kept up. Håll ut och du kommer att bli hållen. Nästa gång vi andas in, låt det bli det sista i övningen. Håll andan inne, gör rotlåset. Hoppas om hållet över med menstruation och graviditet. Annars knipa anusmuskeln, lyft upp i rytmistrakten, dra in av en knipa håll. Andas ut. Segla ner. Vänster hand på vänster knä, tumme möter pekfinger, sitt några andetag. Bibehåll ett fokus i tredje ögat. Vi andas in. Andas ut. Varsågod, satt kria. Landar i utgångsläget vi väljer. Fläta samman fingrarna i muddran, pekfingret fram, korsa tummarna höger över vänster som man. Vänster över höger som kvinna. Hitta ditt fokus i tredje öga. Sträck upp, lyft upp huvudet, över armarna om möjligt. Längst huvudet, gör oss redo. Dra i naven, säg sätt, nam, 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 sätt,
Namset. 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 Nam och andas in. Om möjligt sträck upp lite till. Håll andan inne och gör rotlåset. Knip barnsmuskeln, lyft upp insekten. Dra i naven, slussa energin upp. Andas ut. Kom ner, kom ur. Sträck ut. Vila på rygg. Om du vill, lägg en filt över dig. Bara fullständigt slappna av. Återigen infinner sig de långa, djupa, jämna. Avspända andetagen, magens rörelse kopplat till den. Vi sjunker ner. Smälter ut. Som snön i solskenet. Flyter ut. Slappnar av. Vi vibrerar alltjämt satt när vi andas in. Namn när vi andas ut. Fokuset är tredje ögat. Från den här platsen kan vi bara uppleva det som är just nu. Och vi andas in igen ett djupt andetag. Andas ut. Hittar tillbaks upp. Hittar tillbaks in. I satkriga. Kaplar på alla makapärer, alla tekniker, alla fingrar, alla armar, allting. Sträcker upp. Hittar fokus i tredje ögat. Drar i naven. Säger sätt. Nam. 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 Nam. Sätt. Nam. Sätt. Nam. Sätt. Nam. Sätt. Nam. Sätt. Namset, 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 namset,
Namset. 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 Och andas in, sträck upp. Håll andan. Gör uppblås. Och andas ut. Kommer ner, sträcker ut, vila på rygg. Och bara direkt släpp taget, slappna av, vila. Insatt, magen jäser upp. Utna, magen sjunker in. Fokus i tredje ögat. Det är dags igen, ett djupt andetag in. Andas ut. Vi kommer upp. Ryggflex dags. Allt eftersom du kommer på plats. Ta lite tag om främre ankeln. Andas in, flexa fram. Andas ut, flexa bak. Gör det lilla rotlåset där bak. Och vi är igång. In framsatt, ut bakna. Du gör i ditt eget tempo. Kan vara bra att börja lite mjukt och stilla i början. Thank you.
vi andas in, rätar upp rygg och nacke. Stannar upp rörelsen, håller andan. Gör upp låset på inandningen. Kniper anusmuskeln, lyfter upp rinstrakten, dra in naveln. Andas ut. Kommer loss. Vi lägger kort händerna på knäna. Tummen mot pekfingret. Vi sitter några andetag och vilar. Insatt. Utna. Du kan känna efter att axlarna verkligen är avslappnade. Att du inte i onödan biter ihop i käkarna. Du rätar ut eventuella veck i pannan. Du andas in. Andas ut. Nu är grodan igen. Varsågod. Inta utgångsläget. Hälarna ihop under baken. Händerna är som stöd. Huvudet upp i utgångsläget. Härifrån andas in. Sträck upp. Andas ut. Kom ner. Vi är igång. In uppsatt. Ut ner en av. Jobba på i ditt tempo. Och sista gången upp. Fånga andetaget. Stå kvar i ställningen. Gör rotlås. Andas ut. In. Kom ur. Sträck ut. Och vila. Den stilla positionen. Benen lätt isär. Handflatan upp mot taket. Utan stöd under nacken. Bara fullständigt slappna av. Och andas in. Andas ut. Välkommen upp. Klippställning. Huvudvridning. Vill landa på plats. Vill händerna på låren. Vrider vänster, andas in. Vrider höger, andas ut. Insatt. Utna. Avslappnade axlar, ansiktsmuskler,
käkar. Nästa gång näsan pekar rakt fram, förnya ditt andetag, andas in, stanna upp i rörelsen. Håll andan, gör ett rotlås. Andas ut. Skiftar utgångsposition. Landar i lätt meditationsställning. Gå direkt in i nästa övning. Lyfter upp händerna på axlarna, fingrarna fram, tummarna bak, armbågen åt sidan. Andas in, böj vänster. Andas ut, böj höger. Och varsågod. Insatt. Utna. Några gånger till. Och nästa gång vi kommer upp, stanna upp i rörelsen. Andas in, håll kvar, gör rotlås. Andas ut, slappna av. Vila pennorna på knäna, tumme mot pekfinger. Ryggen rak, nacken sträckt. Fokus i tredje ögat. Långa djupa andetag. Ett konstant rotlås. Och vi är igång med sista övningen. Om rotlåset släpper så förnyar vi det igen. Thank you.
Alltså ett djupt andetag in. Och landa en kort. Andas ut. Släpp taget om rotlåset. Vi sitter kvar i stillhet. Fokus i tredje ögat, långa djupa andetag. Om du vill även idag plantera fröet, så intentionen om du vill för dagen. Håll den tanken, visualiseringen i ditt medvetande. Du kan nu släppa din intention då andningen har burit ut den till varenda cell, varenda molekyl i din kropp. Och det nu är en del av dig. Tack för oss att runda av denna morgon tillsammans. Vi för ihop handflatorna. För ihop dem. Tummarna in mot bröstbenet. Måtte solen länge skina på dig. All kärlek omger dig. Och det klara ljuset inom dig. Leda din väg. Tre långa satt namn, vi andas in för att börja. Så. Och fånga den här dagen och göra det bästa utav den. Ta väl hand om dig, så syns vi imorgon igen då vi gör samma yogapass. Hej då!